Det är den minsta jag har i samlingen då, och den är på 2,2 kW, 5,5 hästars motor och 15 liter går det i tanken. Den drar inte så mycket. Det är bara ett 12 volt uttag och så är det 12 volt, 8,3 volt. 8,3 ampere menar jag ju. Och den är ju laststartad och fin. Jag har satt på batterier. Ett batteri här, Panasonic, det är på 38 ampertimmar, lite experiment här också. Och där har jag ju belysning på den. Fördelen med den här är ju det att du kan... Du kan köra belysningen. Batteridriften är väldigt smygen och med sig, den väger 50 kilo med batteri skulle jag tro. Så det är inte dumma alls när det är strömavbrott och sådär, man vill ha ett litet element, 1000 watt eller så, det är okej. Ja, vad ska jag säga mer? Den är också lättstartad och det har satt upp lite uttag då. Och den har nog gått, den är ju rätt gammal, den har gått... En 400 timmar eller något, men den är ju som ny, jag har skött oljan på den. Fördelen med den här är ju den låga vikten. En kanal till grästrimmer och så. En kilowatt element, glödlampor och så, men det är ju inget... Den går att köra elkedjesåg, men det är ju inget jag rekommenderar. För den drar ju lite i starten. Så då föredrar jag hellre den då i så fall, som är på 9 hästar. Om jag ska köra lite elkedjesåg eller en diesel där borta, för den är ju på 6 kW där, så då kan man ju ta den. Men när det gäller småsaker och så här, då duger ju denna. Om du har till borrmaskin eller så där, då är den alldeles ypperlig och den är mycket lättare. Det är ju bara halva vikten här mot de andra, i stort sett. Ja, 45 kilo kanske han väger. Men den är ju inte alls dum. Den är lätt att ha med sig så när det har lite små grejer. Då drar man ju liksom inte ut en sån stor diesel där borta. Men den här är ju inte dum heller. För den ska ju vara lättstartad. Men det vet jag inte nu. Men vi kan testa, får vi se.